Hejsan! Nu är vi på Mont Meru. Ja, kanske 150-100 höjdmeter från toppen. Mont Meru är ett perfekt akklimatiseringsberg inför Kilimanjaro. Vi gick upp runt klockan 12 i natt vid midnatt. Åt lite frukost, drack lite te, lite kakor. Och nu har vi vandrat ungefär 4 timmar. Och kommer snart nå toppen som är på 4500 meters höjd. Så det känns bra. Hur känns det för dig då, Therese? Jo, det känns helt okej. Okay. Ja. Lite trött, andfådd. Ja. Och huvudvärk. Men det är inte långt kvar nu. Så. En riktig utmaning. Ja, absolut. Det är jättekul. Bra kämpat. Tack. Hej.